Runt torget, bara tre varv. Så kommer jag komma i mål vid turistbron. Eller där vi har Adelis kiosk, eller ja. Där är ju typ Skatteverket. Okej. Okay. Sjöallén. Men det kan hända att det är någon liten... Ja, och den ska de alltså ta när de kommer i mål då. Så därför så ser man springa bredvid. Vi har alltså idag, vi har alltså 51 anmälda och vi hade väl 46 som ställde upp i denna pilottävling. De första är alltså ute på andra vattnet löpning nu, så det går fruktansvärt fort. Vi har en tidtagning här framme om ni är intresserade. Och se hur klockan går. Här är vi första tiden. Och tryggen på nummerlappen är... Ja. Men var det simma? Simningen var inga problem. Det var bra. Men jag tänkte på vattnet. Har ju man snackat om att det kanske inte är så där jätterent. Jag vet inte. Ja, nej, det var väl en fara. Den där, jag hörde att det var mycket trafik på cyklingen, så man kanske skulle hitta några ställen där det är lite mindre trafik. Ja, okay. Kanske cykla åt andra hållet eller något. Ja, det var ut, lite... Ja, jag vet inte. Ja. Men annars var det jättefint. Ja. Löpningen var jättefin också. Grattis! Ja, tack! Hej, hej! Det är bra!
Yeah. I'll call you back later. Yeah, bye. Yeah, Ja, helt slut. Ska du lämna på dig fiken nu? Ja, har jag förutsättningar eller? Hej. Hej. Är det min tur nu? Ja, tack. Grattis till morgonen. Ja, tack så mycket. Hur var det? Jo, det var jättesträngt. Överraskande trött efter simningen, ska jag säga. Hej. Det var bra gjort. Kan du uppmana dina kollegor i huset att springa med nästa år? Ja. Roger är med, men de är. Du var ingen med, va? Fredrik är ju duktig. Fredrik är med. Han är ju brandman liksom, så att han är ju i grunden vältränad. Så att, men han jobbar kanske. Ja, vi håller ju på nere på dragkampen idag förresten. Ja, just det. Centerpartiet är rätt så aktiva där nere. Ja, men det är ju så lite roligt att vi hittar både och då. Därför att jag tror att alltså, mitt syfte då med den här tävlingen är att fånga vardagsmotionären. Ja. Jag vill uttrycka det här, eller vad kul det här verkar. Liksom, att, alltså, vi ska komma igång. Mm. Därför att det är det här trigga igång. Och, sådär, och då kan detta fungera. Då får det vara en distans som är möjlig. Men den här killen ska vara så. Det är hans svensexa då. Alltså, det är hans bror som har sett till då att han ska vara deltagare. Och så får han då spexa utredning till kläder. Och så hade han antagligen alldeles för dålig cykel. Och det var ju meningen också. En rostig damcykel. Så killen har ju inte haft det lätt. Va? Men han genomför detta med glimten i ögat och liksom bjuder på sig själv.